Oj. Den får vi ta lös. Det blir för mycket i den här. Kanske den där också. Den där halvstora. Great minds. Ja. Så. Ska vi se. där är han. Titta, här finns det en kul vedgubbe. Den såg ju rolig ut. Mamma, pika!
stoppen. Pappa bygger en bänk. Du kan bygga en egen. Där, har du sett att pappa har byggt där då? Nu är du Samson. Kolla här ska vi se. Nu säger bom. Ja, en trumma. Bam, bam, bam. Gå in härifrån. Ja, just det. Ja. Kan man se. Ja, just det. Man får lyfta på locket så ser man. Just det. Lyft på skalet. Galet eller sena på. Och borra hål i lock. Ja, men nu får du vänta lite. Nu har du fått alla Ta en liten pannkakor. stund. Alla hela världen. Du kan gå på utflykt. Då får du lämna gaffeln. Kan du gå och leta blåbär? Ja. Ja, det är trevligt. Ja. Ja. Vill du sitta ner? Tänk om vi hade en huggkubbe bakom Sätt dig sig. ner, jag håller i dig. Jag orkar inte plocka upp yxan nu. Jag tänkte att man kan göra så här Sitta också. rumpan. Och hopp, Ni bor i... Sunderberg. Okej, ja. Ja, just det. Ja. Ja. Vi Okej. bodde i torpet där. Ja. Ja, vi kände ju varandra innan. Fick barn och så märkte de att vi kan ingenting om att äga hus. Ja. Två. Innan den andra smet. Så, här kommer det. Man får ta så mycket. Jag gjorde ett IQ-test. Tack. Oj! Pappa! Ja. Oj. Är du törstig hjärtat? Det är ett tillfredsställande ljud. Lite mera ute i skogen än hemma. Till. Sen kommer november som är det värsta. Det är tänkt att det kan vara så. Ja, precis. Fast ändå har man går man till julmånaden.